Ja, hallå och välkomna till kanalen. Här kommer en kort informationsvideo. Medan vi skypar med vår bästa kompis Aron. Säg hej Aron. Din mamma. Där hörde jag Aron säga hej. Ja, här på kanalen kommer vi lägga upp en massa skoj och spännande grejer som challenge. Snapchat, nu spelar lite Snapchat. Och lite gaming och lite challenge och lite Aron, lite gaming och lite vloggar och ja och liknande. Allt som brukar finnas på en YouTube-kanal, alltså det är liksom allt ett. Så jag tycker ni ska subscriba. Så tycker jag att ni kan checka in på Arons YouTube-kanal. Han heter då Anders Öfergård. Ah, jag snickar han. Ja, vi länkar dig i beskrivningen. Ja, men då säger vi så hörs vi. Hej då. Aron säger då.